Hej på er! Välkomna tillbaka till Dude Gaming. Ännu en måndag då vi kör med tittare. Ja! Och muskelbilar. Och jag tog fel bil. Vart det? Det blev en cherry popper. Jajamän. Det vart det, ja. Men alltså, oj, där. Det går bra. Du lär ju åka över räcket på vissa ställen säkert. Jag hoppas jag kommer krocka på folk här. Åh, man krockar höger och vänster. Ja. Nej, men inte i arslet! Det här var ju skitbil. Alltså du! Haha! Ägd. Karma kallas det där. Ja, ja. Var det någon som körde på dig och snurrade eller? Ja, precis. Ja. Nej! Inte krocka! Alltså, lopp! Fan! Låt fan alltså! Lopp! Lopp fan! Nu var det som ramlade ner. Karma! Ha! Ägd. Var den här serien Earl Grey? Han vet ju mycket om karma. Earl Grey, ja? Ja. My name is Earl Grey. Ja. Dricker te i hela serien. Ja. Nej, det här var ingen bra bil. Jag ligger fjärde. Nej, det var raggebus. Jag vet inte om någon av de här bilarna är så speciellt bra faktiskt. Nej. De är ju så otroligt sladdriga. Ja, fast alla kör ju om mig. Så att den här är ju inte snabb och inte bra någonstans. Och den snurrar sig inte helvete när jag väl snurrar. Okej. Ja, det är ju mindre bra. Ja, nu är Ragge här i min bak. Och nu kommer klockan på mig. Sådär, ja. Bra Ragge. Bra gjort. Jaha, tack för det. Men se godad då. Ja, se godad då, din gamla... Nej, men jag kommer... Getodlare. Kom fan inte ens över hoppet. Så bra är den här bilen. Okej. Ja, det gäller att... I kurvorna gäller det att ta jäkligt easy med de här bilarna. Ja. Nu ska vi se. Kom över. Ja, det gjorde jag. Det gjorde du. Har du tagit loopen än? Nej! Det var någon mer som kom med lowrider här, såg jag. Här är loopen! Ja, det blir ingen lowrider nästa gång. Nej, det gör inte det. Fast det där är ju en highrider visserligen. Ja, den är höger. Ja. Fast den går att sänka lite grann. All right. Om du trycker på A. Jag tror det räcker med bara att trycka på A. Nej. Oh. Man får köra åt fel håll. Ja, nej. Jag kör nog åt fel håll, tror jag. Gör det? Får se. Du kanske missar en checkpoint. Jag kanske körde fel. Ja, jag körde fel i loopen. Och så hamnar jag... Så hamnar jag på en annan väg. Okej, ramlar ur den eller? Tydligen. Nu gjorde jag det igen, tror jag. Ja, får jag börja om. Weird. Får de gjort så för? Fanns det två vägar i loopen alltså? Det måste jag fan kolla. För det var... Ja, det var två varv. Nu hamnade jag rätt. Det var ju jätteudda. Ja, precis. För jag måste hamna precis på sidan båda gångerna. För nu ligger jag på... Ja. Nu är jag 12:e platsen. Men det är kanske är fler som gör likadant, för jag ligger ju inte sist. Eller? Nej, nej. Det går mellan 13 och 12 i och för sig. Det är 15. Ja, men då så. Totalt. Så du, att det är lugnt. Då är jag inte sämst i världen än i alla fall. Ja, nej. Jag fan titta här på loopen. Jag ser fan ingen. Du måste ha ramlat ner på något sätt. Nej, alltså jag kör ut på ena sidan och då var det fel sida. Jaha. Ja, det var skumt. Ja. Bara kolla på videon. Ja, den är såg ut. Jättedum den här loopen. Oj, in i väggen! Ja, men vad fan! Jag känner att det där var inte bra fysik. Mer på min sida än vad det var förra måndagen. Det var det. Ja. Ja, jag känner inte att det här är riktigt rätt. Jag väljer alltid fel bilar. Jag har massa skit. Jag måste köpa varenda bil i spelet och trimma dem som du har gjort. Ja, precis. Det går fan åt om man ska köra race. Ja. Och sen gärna sälja såna här bilar som man inte använder så det inte blir så att man tar fel. Nej, jag får köra hela lönen på GTA-bilar. Ja. Jag skiter på alla räkningar. Det går fan nästan åt en hel lön om man ska köpa och trimma varenda bil. Ja, det gör det. Och köpa, vad är det, 5-6 garage eller vad det man kan ha. Lätt, men det får jag ju tillbaka sen när vi gör video så att ja, det är det ju. Jag kan ju leva en månad utan att betala några räkningar alls. Ja, precis. Det får jag bara påminnelse sen så det är lugnt. Ja, det är det jag tar man när man blir gammal. Och så tar jag sms-lån också. Ja, det är fränt. Ja. Det är någon som har en jätteknörlig bil här och åker runt i. En knörlig bil? Ja, den är helt ihoptryckt. Menar du knövlig? Ja, just det. Knövlig. Det är alle freeze. Jaha, ja. Jag är bakom Saturnus nu, så det känns som att jag kan ha en chans att komma om. Och komma på 12:e plats, kanske. Nu är det en röd loop här, ser du? Okej. Oh yeah! Saturnus! Nu krockar jag på dig! Och det fick jag fan för att nu kom jag fel. Nu vart det...
Nej, det är inte DNF-tiden. Nej, men det är lika bra att vi DNF-ar. Det här är det sämsta racet jag har kört någonsin, tror jag. Det var länge sedan det gick så här riktigt jävla dåligt. Oj. Fast ja, då, du kan ju skylla på bilen i alla fall. Ja, den är sämst i världen. Kom ja, det är en flashbil det där. Ja. Bara flasha runt i. Nu ja, är det DNF-tid, 15 sekunder. Ja, då klickar jag hoppa ner. Är det så illa? Ja, men det är jättelångt från... Från, ja, jag har skitmånga checkpoints. Jag tror det är 5 pers som blir DNF. Ja, ja, ja. Nej, 4, en gick i mål. Där du. Där du. Ja, nej, nu är nästa race. Nu ska jag välja en bra bil. Nu ska vi inte, ja. Fan, nu, ja. Hype. Jag fick ju 900 spänn i alla fall. Ja, fy fan sen, ja men då så. Ja, det var ju värt. Ja. Plus att hälften av tittarna har säkert lämnat videon redan. För att jag var så dålig. 15 000 betwins, aj ja! Tumma gärna upp videon ifall ni är kvar och tittar på det här. Ja, ifall ni hörde vad han sa nu, så ja. Tumma upp den så vet vi att ni är kvar. Ja, annars är ingen idé att jag fortsätter. Ingen jag, tittar. Jag hade faction, alla hade pissvassen. Typ Redwood. Ja, kom nästan alla hade den. Skitfaction. Men den Redwood, det är samma bil fast en annan livery på. Okej. Ta splits där då. Det blir ja, jag tog faktiskt den. Åh, nu blir... Åh, nej, det blir den. Mm. Det var nära. Det var skitbilarna. Ja, det var nära. De där är ju jättesvåra att köra. Känns oftast. Kan man få en invite, tro, till Sovi? Nej, det kan man inte, för det är fullt. Ja. Och när det inte är fullt så, så är crewet öppet, så då behöver jag inte invita. Nej, jag behöver inte invita mitt heller. Det är jätteöppet. Jag tycker det är, alltså, sitta och acceptera och bara, ska den här få vara med? Nej! Stycken, det nej, precis. Det gör man inte när det är så många som ska vara med. Nej, exakt. Men i Duel The Gaming Crewet, där är det öppet. Alla får gå med. Det är typ, när vi spelade in det här var det 220, tror jag, som var inne. Ja, så nästan, nästan 800 platser kvar. Det är bara att komma in sen. Ja, det är bara hoppa in. En gammal torskben i halsen. Gammalt. Var det till torsk nu eller idag eller? Nej, eller det är inte har. Det är gammalt. Mm, just det. Han åt jag idag. Jo, jag åt karékotletter så igår då. Karékotletter? Ja, oh, det är ju så gott. Vad karé? Kan du beskriva karé här? Karé, det är väl, om jag ska beskriva det, så är det väl typ som en fläskkotlett med insprängt fett i. Ah, ja. Så den är liksom, vad heter det? Inte melerad, marmorerad. Insprängt figgen i. Ja, precis. Så att det är mycket, mycket värt och gott. Ja, det låter jättegott. Ja. Nu är det bara brioso här då. Ja. Nu är det lika för alla. Nu måste jag fan vinna. Då kör vi en ja. Sprök. Har du en sån bil? Nej. Det har du inte, nej. Okej, det kör custom. Okej, ja men det var ju snällt. Ja, det gör nog alla som har den. Fast ja. Jag vet inte hur många det är som har den. Ska trycka av custom nästa gång. Det är inte en jättevanlig bil man köper. Nej. Men jag tog den ändå för den var så häftig. Beep! Den är inte snabb och den är inte bra, men den är min. Ja, precis. Precis som en annan kroppsdel. Jo, men jag tror jag ser lite custombilar här med vingar och grejer. Ja. Nej, det kanske har vingoriginal. Go! Shit, jag fick inte 3-2-1. Jag fick bara go. Jaha, jag puttar på dig rätt i starten där. Ja, tydligen. Jag fick lite extra fart. Men inte putta! Jäklar vad han mosar rätt in i dig. Ja. Jag tittar bakåt, jag såg det där. Det var inte snällt av er. Det var bara smid. Är det inte så att ni har ett crew som är stängt? Som ni bjuder in folk till där de som sköter sig. Ja. Det var ju tanken i alla fall. Okej, men det funkar inte i teorin. Eller jag har inte startat någon crewen. Nej, du har inte det, okej. Nej, det har inte blivit så. Jag funderar bara på om jag skulle lägga till dem som vänner på Social Club istället. För det är mycket smidigare. Ja. Då kan man alltid invita dem oavsett vem det är som hostar. Det är klart, ja det är klart. Det är mycket bättre. Många ja, vänner kan man ha då? Jag vet inte. Jag vet, jag har fan ingen aning. Hopp! Jag har faktiskt ganska många, det är säkert runt 30 stycken. Ja, ah, jag har bara våra vänner. Inga okända. Nej, det är ju det jag också har. Mm. Men det är ganska många, men... Men jag tror att man kan ha ett par hundra i alla fall. Det tror jag. Kanske är 1000 som är som crewet också. Det kanske är det också, precis.
Tju! Jag gjorde en snyggt stunt! Gjorde du det? Fast nu gick det åt helvete för nu snurrar jag nästan runt och nu kommer folk i arslet. Och de kommer köra på... Oh. Hej Simon, hej då! Var det du som hoppade där? Nej, jag har inte hoppat ut från... Jag hoppade ut från röret. Jag tyckte jag såg ditt namn. Ja, ja. Nej, det var inte jag, ser du. Hej, Igor. Ja, du har ju sett saker, för fan. Var två varv här också, by the way. Ja, det går nog bra. Jag ska vinna. Nu går det bättre när det är... Ah, jag kör inte vad jag ska köra. Alltså, lägg av. Åh, fastest lap. Skitbil. Oh yeah. Skitspel, skitrace, skitspelare, skit allt. Skithål. Ja, skithål. Nej, de här bilarna är jättesvåra att köra. Skitrör. Ja, man snurrar som fan hela tiden. Ja, så fort det sladdar lite, då har du kört. Ja. Det ser man på den där som körde fram med det där, vet du, gamla sprunken. Nej, inte krocka! Sluta krocka! Det är sabbas och krocka på det hela tiden. Ja, den jävla fan ska... det är bara krocka tillbaka. Jag ska polisvändning på honom. Nu jävlar! Nej, nu var det jag som dog. Åkte du ut istället? Nej, jag åkte aldrig ut. Vad är det? Tut! Jävla custom... custom tuta hagen, hör du. Karma. Asså? Förlorade han tid där på att han skulle krocka mig. Din jävel som har custom tuta. Det ska han få fan för. Ja, custom tute jävel. Det var jag... Ja. Ska han... Det har du alltid har sagt. Ja, så skickar jag diplom till honom att han har custom tute. Jag har folk precis i röva. Ska vi kasta boll? Kasta skit. Som aporna på Skansen. Ja, det gick ju någon video på Facebook här för ett tag sedan. Nice. Och där dog Softies. Tack för oss. Hejdå. Det där hoppet när man hoppar i bron där. Jaha. Så då korsar man ju den andras väg. Ja, då krockar man in i varann. Då hoppar folk in i varann där, ja. Ja, det är jättekul. Och så råkar det vara någon som hoppar rätt in i Moa. Ja. Och Moa, det är så... ju tyska för softis. För nej. Ja. Ja, det var ju skit och piss det där, måste jag säga. Sjunde plats i alla fall, det är alltid något. Från etta till fyra. Jag låg etta från start tills jag skrek. Tills du skrek, ja. Ja, och så här 20 sekunder innan målet. Det såg ut som att han flög ut, han buggade och sen, jag tror han flög ut i banan, jag är osäker. Jag flög nästan in i dig. I mig? Det var inte nästan. Eller var, jaha, det var i chatten. Det också, ja. Ja, jag håller inte koll på chatten när jag racear alltså. Nej, du ser inte vad de skriver. Nej, det kan vara därför också. Ja, du ser bara de som inte är i mål vad de skriver. Ja. Boom! Men vad fan? Då kan det inte ha hänt så mycket med hans bil om man inte trodde att de träffade ens en gång. Oh yeah! Nu glömde jag kolla vilken plats jag kom på, men det var säkert inte sista. Ja, det stod inte. Det stod bara no spectating. Ja. Åh, vad hickig jag blev där. Raggebus, har du inte kommit i mål? Nej. Titta på det när du kör. Minner du inte? Ha! Åttonde! Kom jag på. Vart är det? Ja. Ja, det där var tråkigt. 1800 kronor. Och rank upp! Det är så tråkigt att man ska behöva förlora bara för att någon annan kör på. Det var den där som hade skägg, trodde jag. Jaha! Det var den! Ja. Det var ingen skägg. Nej, det var skugga eller något konstigt. Tänkte jag, åh, alla hade samma bil, men det var ju bara det man kunde ha. Ja, exakt. Softies förlorade 10. Nu har du förlorat alla dina pengar du vann. Ja, det går upp och ner hela tiden, fast mest ner. Ja. Ja, det var... Jaha, men jag kör på lite Duel Void Division nyss, va? Nej. Det är ja. Menar jag. Okej. Det var det. De vill köra vattenbana, H2200. Ja, menar jag röstar faktiskt på den. Ja, det är sista racet för videon i alla fall, så vi, nu ska vi fan den till vinna. Den är jättestörande, den banan. All right. Man blir arg på det när man åker ner i vatten. Ja, det vet jag. Ja, det har ju kört ju. Ja, du har kört den, va? Ja, jag blir så triggered. Ja.
Ja, precis. Trigger. Jag ser den där bilden framför mig när jag hörde ordet. Det är rolig. Ja, det är rolig. Men kom igen och ladda klart någon gång. Ja, du håller på att ladda här så. Ja, exakt. Det är du. Är du först? Vi ska se. Joining står det på dig. Jag är in. Jaha. Wiz kom in först här för mig i alla fall. Jaha. Wiz. Och nu. Nej. Kom igen, en till. Filidutten. Kom igen, Filidutten. The Filidutt, som man heter på engelska. Ja, jag vet. Han är känd överallt. DJ Filidutten. Ja, precis. Nu då? Nu så. Jaha, får vi se vilken bil jag inte får ha nu som inte har custom medan alla andra har custom då. Nu är det sportbilar, så det har du, det vet jag. Ja, ja. Och det har vi kört med förut. Det är ju den här gamla rallybilarna. Det vet jag att du har trimmat en rackare. Okej. Hör du trimmat? Du kan bli en hugg. Och Verlierer är väl den bästa då i så fall? Eller? Ja, den är ju bra. Eller är Omnis som är bättre? Det vet jag inte vilken det är just nu. Nej. Jag vet inte vilken jag ska ta. Jag tar Verlierer har du kört mycket, men det var ju den som gick som en go-kart typ. Exakt, vi tar den. Jag har ju inte den. Som en go-kart. Ja. Jag har bara provat in en gång, det är det enda. Ja. Vroom. Kimona. H200! Så du? Den heter så. Jaha. Man kunde ju tycka att den borde heta H2O. Ja. Det är nog ett litet ordskämt, tror jag. Ja, det kan det vara. Nej! Skoj! Ingen. Skoj var det. Nu är jag längst bak, så nu är det fan min tur att krocka på sönder alla. Fick du börja längst bak? Ja. Och jag fick börja längst fram. Okej. Okay. Vad konstigt att den bytte där. Ja, det är lite random. Som hela GTA. Åh, så det är så mycket kaos här! Ah! Ah, triggered! Det var random, tycker jag. Triggered? Ja, jag blir så triggered av alla som krockar här. Nej. Ja, det där åter ut någon. Ja, inte jag. Jag måste skriva ett argt inlägg på... Det är också en sån här bana man kan krocka i luften med andra. Ja, just det. Det blir bra, det blir bra. Ja, det... Nu krockar vi! Nej. Ilvrål, då är jag som krockar med någon i luften. Ja. Till det stod Softies FFS, men det var Hampus FFS. Aha, det kan luras lite där. Jag fick hjälp över av en krock. Nej! Där var det någon som krocka. Ja, jag åkte ner i vatten. Ja, men... Kör inte på mig, Ragge! Så man ska köra på sidan på de här, eller har du sagt? Ja. Har du lärt mig? Precis. Pappa har lärt mig det. Ja, och sen efter röret så finns det ett litet hopp. Och då skulle jag åka jämta hoppet för att det är fränt. Ja, det är skitfränt. Där. Ja. Så det var inte så fränt ändå. Hör du, Hampus? Ska slipstrima dig till din död. Oj. Vad grovt. Ja. Så flickan. Ja, fullkornsbröd är det. Så grovt är det. Fullkornsbröd. Ja, det är grovt. Fullkornsknäckebröd. Pizza. Finns det fullkornsknäckebröd? Ja. Ja, det borde jag väl göra. Knäckebrödspizza var inte så jävla god förresten. Det var inte det, va? Det var... Smakade knäckebröd. Det smakade... Ja, precis. Det smakade så här lite syrligare. Ja. Knäckebröd är ju gott annars. För tänk dig en vanlig sån fryspizza med det här liksom taco, köttfärsen och det. Och sen, sen är det knäckebröd liksom. Knäckebröd smak. Så det är exakt samma topping, men det andra var ändrat. Men det smakar som ett varmt, mjukt knäckebröd då. För det knapar väl inte, antar jag. Nej, det var... Det är ungefär samma konsistens som vanlig pizzadeg. Lite hårdare. Vad konstigt. Ja, fast det knaprar ju inte, men det är ju lite hårdare än det. Ja. Men ja, det är väl... Ja, det var... Nej, det var en upplevelse. Jag tror inte jag kommer köpa den igen, faktiskt. Åh, nej, nu kanske jag kommer. Åh, nej! Om de inte börjar sponsra, så då kan jag ju... Ja, då kan man ju äta. Då får säga livsförråd av knäckebrödspizza. Ja, men om man äter det tillräckligt mycket, då kanske man vänjer sig. Ditt gamla! Men jag tycker ju inte kaffe var gott första gången jag drack kaffe. Nej, det är klart. Nu kan jag ju inte leva utan det. Nej. Det kanske är jättegott. Egentligen. För en del saker är ju definitivt inte goda första gången man provar. Som folk som dricker whisky. Jag förstår ju inte hur de kan tycka att det är gott nu heller. Nej. Efter lång tid. Men liksom, första gången man provar så bara... Åh, vad gott. Det tror jag inte någon säger. Nej, jag tror inte det heller. Jag har så svårt att tänka mig att någon säger det. Man börjar smutta lite på det och sen... Jag tror det är en smak man måste vänja sig vid. Ja, absolut.
Och sen kan man sälja det för jättemycket pengar. Ja, det kan man, för det är lagrat. Whisky är asäckligt och så är det svindyrt. Ja, det är egentligen ingen som tycker det är gott, men alla ska vara så hårda så de säger att det är gott. Ja, för de har sett Clint Eastwood göra det. Ja. Sån där serie. Nej, tackar inte jag jordgubbar, det är gott. Ja, jag vet, det är det bästa. Ja, det kan jag betala mycket pengar för, det gör ingenting, för det är det värt. Lagrade jordgubbar. Ja, lagrade i gammal källare någonstans. Ja. Oh yeah! En gammal bunker i Tyskland. Ja, åh, vad gott. Ja, från 45. Konstigt att stämpla på dem bara. Ja, men det blir väl som så här gammal ost, som är så här mögelost. Fast mögel... Ja, ja, jag såg någon... Det var faktiskt ett program om ost. Men det var jättelänge, så det var så här jättekonstiga ostar från Italien, tror jag det var. Och så hade de en så här jättestor, en hel ost. Ja. Och sen i den, i mitten, så kröpte larver. De hade liksom byggt bo i mitten på osten. Usch. Och det var då den var som bäst. Men då tog bort larverna innan man köpte den? Nej. Okej. Okay. Utan jag tror de åt larverna också till och med. Ja, det ser man. Det var så illa. Fy fan. Ja, tack för oss i alla fall. Det var kul att ni kollade på det här. Ni får absolut jättegärna tumma upp videon, så ses vi på torsdag i GTA. Jajamensan, det gör vi. Yes, bye bye. Hej då. It's a little sense.